halsen nu igen. Skurkarnas högkvarter. Vi blir beskjutna, men jag kan inte se någonting. De måste ha dolt hela sin verksamhet, inklusive missilerna. Vi måste dela på oss. Jag tar Justice 2. Ni kan ta stridsvagnarna. Finns det stridsvagnar? Den här skönheten har allt mot stridsvagnarna! Hörru, du släppte ut ubåten! Har den en ubåt också? Det här är för bra för att vara sant! Stannar här och försöker leda bort dem. Jag ser det. Ubåtens krasch måste ha slagit ut deras sköldgenerator. Jag är träffad. Jag störtar. Det hänger på dig, Batman. Kanske har upptäckt oss, Batman. Men dessvärre kommer det att kosta dig ditt liv. Ja, någon knapp borde funka. Jag måste hjälpa Batman. Den här klarar vad som helst. Han sa att den här prylen klarar... vad som helst!